När jag var liten så skulle jag bli lastbilschaufför. Och det har ju inget med sjöfart att göra. Det har någonstans alltid känts naturligt. Jag har aldrig funderat egentligen på något annat. Min pappa har varit fiskare och lots. Jag har aldrig egentligen tänkt på att jag ska bli som han. Men det är lite roligt när man tittar tillbaka på historien så har jag faktiskt gått exakt i samma fotspår. Jag började som fiskare, in och läste och så har jag hamnat här. Så att någonstans så ligger det kanske i generna. Hur jag hamnade i Sirius, eller min historia i Sirius, började väl direkt efter skolan. Jag hade precis tagit examen och skrivit min sista tenta. När en kompis ringde och sa att Sirius söker en andra styrman för vikariat. Efter att ha piggnat till lite så ringde jag och fick vikariatet. Efter att ha klivit ombord i Olympus 2010 så kände jag att det här var ett rederi jag skulle gärna vilja stanna i. Det var hemtrevligt, både besättningen och båten var väldigt fin. Och sen var det en fantastisk mat, så jag blev kvar. Det bästa med att jobba på sjön, det är nog att få köra båt. Det är känslan av att man är ett gott team med besättningen. Och att när man får att alla drar åt samma håll och man ser framsteg i vårt jobb och i det vi gör. Det bästa man har jobbat på sjön är, förutom ledigheten, att man ganska snabbt kommer upp och får ett ansvar för en ganska stor arbetsplats och utveckla och driva den framåt. Och samtidigt kunna lägga ner sin själ när man är borta i det och sen ta igen sig när man kommer hem. Det är väl lite grann så att jag har fått väldigt mycket chanser. Jag har fått vara med och hämta nya båtar. Jag har fått vara med och bygga nya båtar. Jag gillar organisationen. Vi får ta ansvar. Vi är inte en anställningssiffra utan vi är ett namn. Möter jag ägarna eller folk på kontoret så är det alltid personligt. Jag hade ju turen för ett år sedan när jag fick frågan av Jonas om att åka med till Kina och bygga båt där borta. Jag tvekade inte en sekund och det var ett äventyr i sig. Att vara i ett annat land med andra kulturer och bygga båt har varit det roligaste och mest lärorika jag gjort hittills i mitt yrkesamma liv. Och sen att få ta med Mercurius ut från varvet hem till Europa var ett riktigt äventyr och något man som liten har drömt om.